Hej, hej. Jag tänkte vlogga och jag är på Sottunga. Jag står här inne här för att det kändes bra att börja här för det är så soligt där ute. Kaninerna är här ute. De har varit ute ett tag för de har ätit frukost i hagen och sånt. Hallå! Hej! Jag borde fylla på hö för att de har typ slut. Inte de två dock. Hallå! Det är varmt. Jo, det är så soligt men vi ska gå ner till vattnet. Och kaninerna ska ju inte med dit. Men jag vet inte om jag ska lämna dem i hagarna eller i buren. De som har en stuga typ här nära kom hit och de har sin hund med. Och jag tror att de kanske såg kaninerna nu och då lär de inte ha den lös längre. Men den var lös nyss och kom hit. Men jag vill inte sätta in dem i burarna heller för att alltså, jag vill ju att de ska vara ute. För de har ju bättre i hagarna och det är sol vid burarna nu så det går inte riktigt. Vi ska gå ner till vattnet för att typ fika. Eller vi ska fika men vi går dit för att de ska fixa en bord. Eller fixa en bord. De har en ny bord där, min mormor och morfar. Och den är inte klar. Och det är vid vattnet. Om man går dit genom skogen här. Vi har flyttat burarna hit nu. Förut stod de här uppe. Men ni ser det är jättesoligt där. Så ja, kaninerna har fått gå in eftersom vi ska gå ner till vattnet nu. Jag vågar inte ha dem ut eftersom grannarna har hund här. Och man vet ju liksom aldrig. Alltså, ja, det är säkrare att ha dem inne i burarna då. Men de får ju gå ut sen igen när jag kommer hem. Fast vi ska dock bort och äta. Fast jag tror att det är... Ja, vi får se. Det beror på när jag kommer hem. Men annars får de komma ut ikväll. Nu ska jag gå ner till vattnet. Mormor och morfar har redan gått. Fast jag borde hinna i fatt för att... Ja, det går knappt, säger vi. Ni kanske hörde hunden där. Där är de. Jag tror inte ni ser dem, men ja. Ja, ni får följa med ner till vattnet även om jag inte har med någon kanin. För att ni får följa med på mitt sottungaliv, för jag gillar att vara här. Vi är här vid vattnet nu, som ni ser. Det var den bordet jag pratade om. Kolla vad klart vattnet är. Det är jättefint. Man kan simma här, men nu är det inte så varmt. Så jag ska inte göra det. Alltså, det är ganska varmt i luften, men vattnet är väldigt kallt. Ser ni så fint det är? Det är väldigt bra väder. Alltså det ser ut som så här, vattnet är så fint som man vill typ simma, men det är kallt. Så jag kommer inte simma. Jag är på väg hem nu. Alltså det är så soligt. Jag måste stå det här hållet. Mormor och morfar skulle komma snart. För de skulle göra lite mer på borden. Men jag vill gå hem nu. Jag ska kolla om kaninerna har det bra. Och det är sol här. Vi har varit där i typ 3,5 timmar. Jag fattar inte. Alltså det känns verkligen inte som det. Vi har åkt båt som ni såg. Bara till så här närmaste ön. Det är nyckeln jag går och håller i om ni såg något. Framme. Jag tror inte jag kommer sätta ut kaninerna till hagarna nu. Hagarna är där. För att. Vi ska åka och äta till salteriet, alltså restaurangen här på Åland. Nej, inte Åland. På Sottunga. Har ni det bra? Hej Theo. Hej Ines. Teddy och Elise. Ja, eftersom vi ska åka ganska snart tror jag så känns det jätteonödigt att sätta ut dem om de hinner vara ute typ en halvtimme. De får ju komma ut sen ikväll när vi kommer hem därifrån. Nej! Mitt stativ gick sönder om ni undrar vad som hände. Men det kanske är mitt gamla som jag råkade ta med och då var det redan sönder och då är det lugnt. Annars gick det här också sönder nu. Det jag tänkte säga, vänta, ni förstår här. Om ni inte fattar det så är det inte jag som hängt upp det här, det är inte mitt rum så. Alltså det är, ja. Alltså inte för att det är något fel med att hänga upp sådana här planscher men det kanske inte riktigt är min stil. Jag vet att alltså där nere vid vattnet, det hade verkligen inget med kaniner att göra och jag brukar bara filma kaninerna eftersom det är... En kaninkanal. Men nu är jag på Sottunga och det är typ mitt favoritställe på den här planeten. Nej, jag vet inte. Jag gillar att vara här och då tycker jag att ni kan få följa med på lite mer för att då får jag sparade minnen från när jag var här. Det var bara det jag skulle säga. Nu ska vi till salteriet och äta middag. Det ska bli gott för att de har bra mat där. Vi är här på kyrkogården. Jag tror kyrkan är öppen. Ska vi gå in? Det var öppet. Tror ni någon någonsin har vloggat inne i Sottunga kyrka eller är jag den första? Jag tror jag är den första. Jag hoppas det. För det känns kul. Alltså, visst är det en stor kyrka? Nej. Ska jag skriva gästboken? Oj, vad snyggt jag skrev. Nej men gud. Jag kollade via så här kameran så jag såg inte ens vad jag skrev. Nu går vi ut. Mormor och morfar måste undra vart jag...
de håller på vattengravar. Gud vad rött ljus det ser ut som det är här nu. Det kanske är rött ljus här också. Men i alla fall, vi har ätit nu. Som ni kanske såg. Så vi ska hem efter att vi har vattengravarna. Jag äter glass om ni undrar. Och då ska kaninerna äntligen få komma ut i hagarna igen. Nu är vi på väg hem. Jag vill inte prata så högt för att det är lite stelt. Nu är vi hemma och jag ska sätta ut kaninerna i hagarna. Äntligen. Vi har varit borta typ hela dagen. Imorgon tror jag vi ska vara hemma hela dagen. Så då kommer de få ut Då kommer de få vara ute hela dagen. Nu är kaninerna ute igen och de har fått vatten och allt, såklart. Jag ska flytta, eller jag kan inte göra det själv, men vi ska flytta upp burarna hit sen. Någon gång lite senare, för att jag vill inte ha dem där nere på natten. För att, ja, men det känns bättre att ha dem där. Jag ska gå ut med kaninerna sen, men det ska jag göra lite senare. Jag vet inte, vi får se om jag går till skogen eller på vägen. De gillar att gå i skogen och det är bra att gå i skogen, men det finns ändå ganska mycket fästingar och sånt i skogen. Och kaninerna går ju liksom verkligen på marken, så de får ganska mycket fästingar om jag går i skogen, men vi får se. Jag tänkte gå ut med kaninerna nu och jag ska gå på vägen idag, bestämde jag mig. Jag kan gå i skogen typ imorgon eller någon annan dag någon gång. Alltså på den här grusvägen som vi alltid går på när vi är här, om vi inte går i skogen. Ska ta selar, Ines från den, Theo den, Ted den och Elise den. Och koppel. Jag tror inte jag tog med någon lila koppel kommer jag på nu som passar till Ines sele. Hon får väl ha rosa då. Jag tar Theo först, sen Ines, sen Elise och sist Teddy, tror jag. Theo är selad, så nu går vi och han verkar komma ihåg hur man går tillvägen, för han bara går hit utan att jag styr honom. Vad duktig det är. Här ska vi gå på den här vägen. Det värsta är att i mitten av vägen så är det ju liksom massa gott på sidorna också, så jag måste liksom få honom att gå här, för att annars så äter han typ bara. Kolla vad fint det är. Det är så här helt blå himmel och verkligen helt vindstilla, så det blåser inte alls. Väldigt bra väder. Nu går vi till. Inte ditåt. Fel håll. Han vill inte riktigt gå framåt, men vi ska framåt. Nu har vi ju Knut här. Jag tänkte vända nu, alltså vi har inte gått jättelångt, ni ser. Där i stugan, men det tog ändå ett tag för att han gick inte jättesnabbt. Jag tror han kommer gå ganska snabbt på vägen hem nu, men ska vi gå? Theo. Han sprang hela vägen utan att stanna. Så ja, det gick lite snabbare nu. Vi är ju tillbaka, eller alltså, ja, här är ju uppfarten här i stugan. Men han ska bara få gå runt här lite som han vill. För att vi var inte ute så jättelänge. Ska du inte hit nu? Okej. Okay. Du får inte gå ner i diket. Om du inte fattar det. Det är ganska djupt dike här, så det blir inte så bra. Jaha, nu går vi här tydligen. Man kan gå åt det här hållet också. Men jag går alltid dit, jag vet inte varför, men kanske ska gå dit någon dag också. Varför inte liksom? Ska vi gå hem nu? Jag tror jag ska gå in med Theo nu och så ska jag ta Ines. Jag hämtar Ines nu, men jag glömde ju lila koppel som sagt. Så hon får liksom ha rosa koppel till lila sele. Inte så snyggt, men det funkar. Ines går ganska bra, men hon är lite arg som hon alltid är typ. Men det går ganska bra. På vägen hem så kommer hon vara jättesnabb. Och jag ska bara gå dit till kurvan som jag gick med Theo. Och jag tänkte lämna er här för att jag vill kunna filma bra. Det kommer jag inte kunna göra för hon kommer vara väldigt snabb. Så jag hoppas att det inte kommer en bil. Om det gör det får jag bara springa tillbaka och skynda och hämta er. För att, ja, det kommer inte bilar ofta här. Så jag borde klara mig. Ja, hon är ju inte långsam som ni såg. Gud, alltså jag hinner knappt med. Jag får springa liksom typ så snabbt jag kan. Nästan. Hon har bråttom hem. Alltså hon ville typ bara vända. Men nu är vi hemma Ines. Jag är hemma med Ines. Ska sätta in henne. Sen ska jag ta Elise tror jag. Nu har jag hämtat Elise. Och alltså hon verkar så himla taggad. Hon bara så här går jättesnabbt. Hon brukar inte vara jättesnabb vanligtvis. Men hon är glad för hon är på sottunga. Så då är hon självklart glad liksom. Elise kan ju typ. Alltså hon kan gå lös. Men nu har jag koppel på här bara ifall det kommer någon bil eller något. Men jag håller inte i det för att, ja. Om vi går i skogen sen någon dag så då får hon gå helt lös för att det här. Hon är jätteryktig åtminstone på vägen hem. På vägen bort kanske hon får ha koppel för att annars kan hon bara plötsligt vända hem och springa hem. Vi har gått hit till kurvan nu så långt jag har gått med de andra så jag tänkte vända hem nu. Nu får det gå Elise. Jag tänker inte hålla i kopplet. Hon får gå lös.
Hon är så duktig. Hon gör inget. Eller alltså, hon gör ju något, men hon rymmer inte. Nu kan det gå. Nu är du så glad. Så är det hans tur. Hittar du till vägen? Det gör han. Jag blir typ förvånad över att kaninerna hittar så bra här, men alltså, det är inte så konstigt om jag tänker efter, för att för 2 somrar sedan så var jag här typ 5,5 veckor i sträck, eftersom jag sommarjobbar här. Det är bara Ine som inte har varit här så mycket, för att hon fanns ju inte den sommaren, och förra året var jag inte här jättemycket. Ja, han vill ju alltid hoppa ner i diken här, och det kan han inte göra för att, nej. Vi har inte riktigt gått hela vägen dit, men jag tänker vända nu, för att jag tror att det kommer 2 fyrhjulingar här, för de körde där och förut körde de förbi här, så att jag... De ska dit liksom, tror jag. Och den här vägen är inte jättebred. Jag står här med en kanin, så jag tänker att det är bra om jag... Ja, nu måste jag gå. Eller springa. Teddy kommer springa. Hemma redan. Jag vet inte om jag hann säga vad jag skulle säga. Men vägen är smal, 4-hjulingar låter lite och Teddy kan bli rädd. Så därför vill jag gå hem. Nu har vi ju varit ute väldigt kort, så jag tänkte bara vara lite på gården här. Så att han inte behöver gå in redan liksom. Min teori om att de ska köra förbi här var rätt, för att nu kommer de. Det var bara en, men ja. Morfar är bäst kompis med kaninerna. Nu är kaninerna tillbaka och alla har fått gå ut på en liten promenad. Det var nyss en hare vid mina kaniner. Mormor bara Malin och så bara ja. Och så kom vi dit och så var det en hare. Den var hos Ted och Elise. Ni kan få se, för jag filmar. Den gick iväg sen då, men alltså, den var ju liksom 10 cm bredvid Teddy och Elise. Och Teddy tål verkligen inte andra kaniner, eller hare nu då. Alltså när han är med Elise då, för att då blir han så arg på Elise. Jag vet inte varför han blir det typ så här, men jag vet inte riktigt varför han blir arg på Elise, för att det kommer en annan kanin. Men han blir alltså jättearg verkligen. Så han började jaga henne fram och tillbaka och liksom Elise skrek för att han bet henne så hårt typ, jag vet inte. Och det flög typ päls överallt, så jag fick lyfta upp Teddy snabbt för att det var ju fast allt. Och fick stå och hålla i honom en stund så att han skulle lugna ner sig, och ja, nu är de ju kompisar igen liksom, de sitter och tvättar varandra. Han tål Theo och Ines för att, ja, inte om de skulle vara exakt bredvid tror jag, men alltså ändå så här, men det går bra. Men nu är han arg på henne. Men det där är inte... Varför blir han så arg nu? Teddy! Ja, han har fortfarande inte släppt det helt tydligen. Hallå! Jag vet inte. Ja, han tål Theo och Ines för att de... Ja, men de vet att de bor här. Men andra kaniner, alltså typ när Elisabeth är här med sina kaniner, alltså... Han blir så arg på henne. Det är bra i alla fall att jag bor på Åland och nu är jag liksom på Lilla Sottunga. Här finns det inte RVHD och sådana saker. Typ alla som kollar bor i Sverige, men alltså det är jag inte rädd för. För att alltså, varför skulle det finnas på Sottunga? Det finns ju liksom inte ens på Åland och Lilla, alltså en ö mitt ute i ingenstans. Det är, ja, och inte pesten eller sånt. Så att jag är inte rädd för att den ska sprida sjukdomar. För att det är en väldigt liten chans tror jag. Eller risk, inte chans. Jag hoppas inte den kommer tillbaka nu, jag får hålla lite koll. Jag tänkte ta in kaninerna nu, och kommer ni ihåg, eller om ni såg i vloggen igår, så sa jag ju såhär typ 10:30, bara, alltså, det känns som det är så mörkt, men nu är liksom klockan nästan 11:30, en timme senare alltså, och det är fortfarande hur ljust som helst. Men det var bara för att det var molnigt igår, nu är det helt så här ingen moln. Men klockan är ändå 11:30 nu, så jag tänkte ta in dem. Burarna flyttade hit upp på altanen igen. Jag ska bara fylla på hö och vatten och ge dem pellets och allt sånt. Jag filmade ju det igår, så jag kommer inte filma någonting. Jag måste bara visa. Alltså kolla, det är så tyst här. Det enda man hör är fåglar som kvittrar. Det är så här helt vindstilla och väldigt mysigt är det. Kaninerna har fått hö, vatten, gräs, pellets, blåbärsris nu. Jag har filmat annat än bara kaninerna idag, men jag är jättedålig på det, för att jag har liksom haft YouTube snart 4 år, men bara filmat kaninsakerna. Så jag vet att den här videon kanske är jättedålig, men jag vill ha det sparat i mina minnen, så att jag hoppas att ni inte tyckte att det var jättetråkigt. Ni kanske bara bryr er om mina kaniner liksom. Men tack för att ni kollade. Vi syns nästa video som kommer någon gång, som förmodligen också blir en sottunga-log, för jag antar att jag kommer göra någon till video härifrån. Hej då!